stängt. Kepsen på hans huvud är det första jag ser i backen. Mannen står stilla en stund, vilar på sin käpp, tittar åt vänster och åt höger. Han går sedan till butiken. Stängt, står det på en skylt på väggen. Han går hem igen. Jag ser hans rygg försvinna ner i asfalten.